Och vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Startbilen lämnar fältet. 4 Lovely Jones och 5 Manne Dock öppnar bäst. Invändigt där finns 2 MT Lukic som fjärde häst nummer 6, Julius Lagö. Det är nummer 4 Lovely Jones som har tagit ledning med 5 Manne Dock på utsidan. I rygg på ledan 2 MT Lukic. I andra spår sedan nummer 6 Julius Lagö. Via tredje spår kommer nummer 8 Milla To. Längre ner invändigt finns nummer 3 Pekiko Blest. Sedan är det nummer 1 Beatrice Hornline. 7 Idol BT och nummer 9 High Above. Första 500 meterna öppnades efter en 12,7. Ledare gör nummer 4 Lovely Jones. Ner i rygg nummer 8 Milda To. Tredje häst nummer 2 MT Lukic. Första häst i andra spår nummer 5 Manne Dock som följs av nummer 3 Pekiko Blest. Längre ner i andra spår finns 6 Julius Lagö med 1 Beatrice Hornline invändigt. Sedan avslutar nummer 9 High Above och 7 Idol BT. Men ledare gör nummer 4 Lovely Jones. Före nummer 8 Milda To. 1000 meter efter en 14,4. Då sätter nummer 8 Milda To press på nummer 4 Lovely Jones nästan går in i slutsvängen. Där bakom 2 MT Lukic och 5 Manne Dock, 5 häst 3 Pekiko Blest, 6 nummer 6 Julius Lagö. Nummer 4 Lovely Jones leder med 8 Milda To på utsidan. I rygg på ledare nummer 2 MT Lukic. I spåren kommer nummer 5 Manne Dock och 3 Pekiko Blest. 4 Lovely Jones kommer först in på upploppet, utmanas av nummer 2 MT Lukic. 2 MT Lukic fram på utsidan och kopplar greppet där 100 meter från mål. Det är nummer 2 MT Lukic som är på väg mot segern. Nummer 2 MT Lukic. Anja Frick fixar Jägersroseger i Storbaneföreningens pris. Hennes MT Lukic har precis vunnit sin andra seger i år. Grattis Anja. Tack så hemskt mycket. Vad bra det blev. Ja, det blev ju jättebra i alla fall. Alltså, han har ju lite det här med att han kan galoppera i första svängen egentligen överallt. Han bryter lite och ja, jag fegar ut lite, ur lite i början och man vill ju inte köra galopp. Du menar att du egentligen var ute efter ledningen? På förhand var jag ju det. Han är ju egentligen ruskigt startsnabb, men självförtroendet sviker på en när man... Men det här blev ju perfekt. Ja, det kunde ju inte bli bättre. Kände du att luckan skulle komma? Ja, det kände jag i sista svängen att den skulle komma. Jag var bara rädd att det kom andra längre ut. För jag såg ju att Lukas häst inte riktigt hade den farten som den behövde. Vad har du att säga om MT Lukic annars, förutom de här galopperna som kommer med jämna mellanrum? Ja, men han är ju i grunden en bra häst. Jag hoppas att vi reder ut det här. Han har haft en roterad testikel och det sitter väl lite i huvudet. Vi vet oss veterinär, men man... Jag hoppas att vi till nästa år kan vara med. Han har ändå vunnit 4 av 17-18 lopp. Så att det är ju ingen dålig häst och han har bra fart i sig. Så jag hoppas att han kan tjäna fina pengar framöver. Stort grattis. Tack så jättemycket. Anja Frick och MT Lukic hette vinnarna i Storbaneföreningens pris.